Idag vi är på Krutstokskip Norwegian Jewel. Här du kan se att tidiga morgon någon människa spelar already basketball. Och det är på 13. cell på Krutstokskip Norwegian Jewel. Alltid där är aktivitet. För exempel här du ser någon träna sig spela golf. Och det är också på 13. cell. På det Krutstokskip Norwegian Jewel mest aktivitet är på 13. cell. Och hvis du är ked att spela golf, du kan komma och spela dam hvis du har partner. Och det är mycket show hvis du för exempel är alene och du har inte någon som vill gärna spela med dig dam, så det är många människor i närheten som vill också gärna spela dam. Och det är också på det 13. cell på Krutstokskip Norwegian Jewel. Och hvis det är för lite till dig för exempel, så du får en lobbasti. Du kan gott lobba runt på Krutstokk hur många gånger du vill gärna. Och det är också på Krutstokskip Norwegian Jewel 13. cell. Och här du ser hur många meter eller kilometer det är runt hvis du lobbar en gång eller 2 gånger. Och så du plötsligt finner en partner eller du har familj med barn eller du kan spela bordtennis, så det du får också. Som alla Krutstokskip, det alltid är aktivitet och du inte lobba eller någon annan spels där, du kan spela kort här. Mer information kom på vår Krutstokksklubb och lärt mer om Krutstokk och lärt hvordan du spar din rabatt till din Krutstokk. Vi ses där!